Hej, varför jag ska spela in och ja, Terraria. Vänta bara. Som ni ser här så är det en clown här på bilden. Jag vill inte spela Terraria. Trollkarl. Så kör vi till där vi såg en massa video. Kärlek läggs med i världen. På världen. Så finns. Och nu vill det. Så här ser det ut. Det är sådana här träbitar på allting och allt så. Så allting är ut som mushrooms. Mushroom-träd. Mushroom. Någonting som. Eller ja, vad ska jag säga? Ja. Så här ser det ut. Wow, en orm. Ja, ormen dog. Skelettormen, man kan säga så. Nej, inte de där. Du är gammal. Hallå. Du. Min mamma. Ja. Ja. Och sakta. Ja. Jag tror kan bli en låda. Bra fråga. Så facklarna har inte varit här innan och bara sitter ut dem. Sån bakgrund har jag aldrig sett förut. Saknar jag aldrig sett. Vad är nu då? Kommer det fram någonting? Sidlingen. Det är inte så långt upp. Det är så bra när det inte är. Och därför det är så långt ner. Som fan har dragit ner det här. Jag vet det. Kan du hjälpa mig med gastet? Stå tillbaka igen. Du? Sakta Kasper. Stå tillbaka en gång till igen. Shit, i London. Alltså, så jobbigt det blir. Vi glider fram någon rakt det. Fan. Vad är det, bitch? Det är lite. Så jag går snängare detta. Så det är inte så tillbaka igen i fjärde gången. Ja.
Jag ställer upp lite grann. Jag tror det är färdiga sådär. Jo, vet du. Mushroom-träd. Det är byggt av mushroom. Så jag typ skulle ta mushroom-träd så blir det ett mushroom-träd. Kan jag visa. Som du ser. Det är ganska konstigt. Sådana mushroom-zombie. Och kommer det öga, det är snällt. Schysst. Blir jag döda. Så på den där då. Det blir inget som helst. Det är många. Den här recensionen som liv. Min stridsarena. Den är bra, min stridsarena. Ska vi visa. Den är inte på den. På den här lägger jättemycket på den. Sköt 4 på mig. Det var inte så bra. Det är bra. Tack. 2. Nej. Får jag meter. Arenan här. Jag ser ingenting. Det var lava. Så efter den här sekunden så släpps de ner. Så släpps den ner. Dumt. Tycker jag. Det är galet. Det är slubbigt. Nej. Jag tror inte landet. Nej, olja. Blir snabb. Får jag döda mig? Hjälp. AND.D.I. Menar med det. Fiskar här. Farligt. Röd slime. Ja. Perfektas. Lägg ner i lärarna. Tog fram blockerna. Det är på sidan direkt med blick. Ställ ut dem. Så. 1, 2, 3, 4 gånger med fishen. Bossen. Ganska roligt. Nu ska jag runda. Fiskegrej. Det är lite svårt. Jag har bara krok. Kanske fiskarna på några. Det är som enda mitt avsnitt så här. Det är enda avsnitt. Av alla mina avsnitt.
Nästan alla gjort det bra. Ja, vad som är så. Kom här då. Försvann. Nej. Kommer inte försvann. Ja, skydda. Fan, inte försvann. Räcker med det. Just det, så blev det där. Kan bli lite så. Så. Bra. Sidenboss. Jag vill ta den här. Den här så har det sånt där kulta. Svårt. Det är fett svåra. Det var det enkla. Nej, min måla. Spara min måla. Små problem. Kuddelaser. Det ena kuddelaser. Det ena gröna stråla. Du får aldrig få mig. Har du förstått? Det är rådjur. Och ta om visst sandalen. Du bara kan ha en block med. Grymma bossar. Fast det är mycket liv på. Så det var det. Så det är blåa strålar. Hur länge kan det bli på era sådana strålar? Kom ner hit. Nu. Nej. Jag hinner inte innan jag dör. Då strax. Då så. Och laser. Ögonlaser här. Men tänker. Jag ska ta till boss. Det blir för boss. Tror det blir den här. Nej. Det är en boss då eller? Nej, det är ingen boss. Vad är den då? Just den här, den är enkel den här bossen. Det kan det vara. Enklare. En enklast. Enklaste bossen tycker jag det är. Nästan. Det är den enklaste bossen man har till i mitt liv på det spelet. Inte i mun. Jag vill stanna i mun. Klarar allt. Så jäkla mycket liv. Grymt. Jag fortsätter med bossar. Fan är liv. Måste lite liv. Kasper, vad pratar du med? Sprängd. Sprängd? Spelar in. Vad blir det? Spelar du in? Jag får på det för att ta det. Ja. Jag vill andra imorgon. Ja. Eller nästan håller. Kolla den här på det. Sen kommer det. Vad har dina liv? I allt huset så här då.